1438, eller på matte 2C 1338. Lös ekonsystemet som ni ser här nu. Jag ska lösa den här ekonsystemet bara med additionsmetoden, så att ni ser en gång till hur gör man. Eller hur man gör. Förlåt, hur man gör. Okej. Okay. Så om vi omvandlar den här ekvationen, ser ni där? Allting går till 12. Men kanske det är för svårt för dig att tänka så. Men vi har positiv där, vi har negativ där. De träffas i 12 på något sätt. Så om jag ska göra så här nu då. Här. Jag tänker här. Om jag multiplicerar den här med 12, så får jag 3. Multiplicerar jag den här med 18. Ja, det blir bra. Så om jag får 3 också. Eller det går bra också med 4 där. 4 kan jag göra. 4. Och den här är 6. Ja, det går bra. Okej. Okay. 12 är det för många. För stort tal. Det går bra med 4 och 6. Som ni ser där. Så får jag den här. 4x tredjedelar. Och sen får jag plus y. Alltså 4 fjärdedelar. Y är bara 1. Y är lika med en tredjedel. Så ni ser det. 4 tolftedelar är en tredjedel. Ser ni inte den, så sätter jag bort det. Så skriver jag som det är. Jag kanske skriver renare där också. Okej. Okej, vi gör om. Vi tar 4 där. Och vi tar 6 här. Därför vi har 4 där. Vi har 4. Jag vill göra 1. Tills det här blir 1, det här blir 1. Alltså tittar vi här. 4x tredjedelar plus 4y. Det är där med 4. Alltså jag multiplicerar in allting nu. Är lika med 4 tolftedelar. Som i sin tur är, den här blir, ja, men det gör ingenting egentligen. Och så har vi 6x halv där. Minus 6 i dividerar med 6. Alltså den gånger den dividerar med 6. Eller sjättedelar, så har vi 12 tredjedelar. Som ni ser nu, om jag adderar den. Plus den här är 0. Okej. Problemet är att den här blir knepigt nu då. Och det här är också knepigt. Om jag förlänger, ja, vi får se om vi kan, så har vi den här nu då, vänster led, så har vi 4x tredjedelar, om jag förenklar den, plus 3x är lika med här, om jag förenklar den där, det blir en tredjedel, plus 4 då, 4. Och jag förlänger, om jag förlänger den här med 3, så får jag 4x tredjedelar. Förlänger jag det med 3, så 3 gånger 3 är 9 tredjedelar x. Så ser du att jag har fortfarande 3x där. Är lika med, förlänger jag också den med 3, en tredjedel plus 12 tredjedelar. Jag skulle inte ha förkortat det, va? Ja, just det, jag skulle inte ha förkortat. Okej. Okay. Och då har vi 9 plus 4 plus 9 är det 13. X tredjedelar är lika med. Och det här också 13 tredjedelar. Och jag skulle multiplicera den med 3. Med 3. Och då får jag. Och sen jag skulle dividera också den med 13. Och ja, det blir
13x är lika med, den här är också 1. 13. Så får jag 13x, nej, dividera med 13. Är med 13, så får jag x är lika med 1. Och då har vi läst x redan. Det kräver mycket, men det blev bra i alla fall. Ska vi göra lite mindre den här bara så att vi får plats på andra. Så gör jag så här, gruppering, gruppera. Så då har jag en och samma grupp där. Och så gör jag så här, jätteliten. Och så gör vi nära där. Nu är vi redo att göra den andra. X är lika med 1 här nu. Och som jag lovade, så jag skulle göra den till en gång till. Att jag skulle x som jag ska få bort. Så istället den här gången, så den här gången, jag ska ta bort, jag ska sudda några där. Nej, jag ska inte sudda. Men en annan penna. Och jag skriver jag här. Okej, jag ska få bort den här nu. X, så jag har 3 där. Och negativ 2 där. Så får jag här 3x dividera med 3. Alltså 3 plus 3y dividera med 4 är lika med 3 tolftedelar. Där. 3 gånger 1 är 3. Och den andra negativ 2x dividera med 2. Minus negativ 2y är lika med. Det är sjättedelar menade jag. Så negativ, negativ blir positiv där då. Är lika med negativ 4 tredjedelar. Ska förkorta den med 3. Med 3. Ah, det är ingen fara. Ah, det går bra också. Ja, men jag gör det. Och då den här är 0. 1 minus 1 är 0. Så har jag 3 fjärdedelar y. Det blir plus. En tredjedel y. Det här är en tredjedel. Lika med negativ. Nej. Positiv. Den där först. En fjärdedel. Minus 4 tredjedelar. Nu ska vi göra allting till 12 nu då. Så förlänger jag den här till med 3. Med 3. Med 3. Med 4. Med 4. Med 3. Med 3. Med 4. Med 4. Det finns ett annat sätt. Man kan göra det så att nämnaren försvinner på något sätt. Jag tror jag är lite sugen att göra det lite senare. Men det blir del 2 annars. Så att ni, om ni vill titta på det också. Så har jag 9 tolftedelar y. Plus 4 tolftedelar y. Är lika med. Har vi 3 tolftedelar minus 4 16 tolftedelar. Okej. Okay. Ja. Så har vi 13. I tolftedelar. Är lika med negativ 13 också. Tolftedelar. Som ni ser där redan. Gånger 12 där. Gånger 12 där. Så har vi 13 i. Jag skriver här. 13 i. Är lika med negativ 13, dividerar vi med 13, dividerar vi med 13, så y måste vara negativ 1 här. Så har vi xr är lika med negativ, skriver här. X är lika med 1 och y måste vara negativ 1. Och titta gärna på del 2 om ni vill se ett annat sätt att lösa den. Särskilt ni som läser kanske matte 2c. Vi ses där.